Glutenintolerans är idag den vanligaste kroniska sjukdomen hos svenska barn efter astma och allergi. Och vällingen tros vara den stora boven i dramat. Om detta bland annat handlar Kalla fakta på söndag. Men nu så ska vi träffa Eva-Britt Strandberg igen. Och ikväll samtalar hon med människor vars tillvaro till viss del har slagits i spillror av längtan efter barn. Kärlek vill barn, men ibland så blir det inga. Ny teknik kan hjälpa många, men ibland blir priset för högt. Ikväll ska vi prata om att få barn till varje pris. Tommy ställde upp på sex, fast han ibland inte hade lust. Men miraklen kom till slut. Ditt och Per lyckades för bra. Efter 8 års barnlöshet fick de trillingar. Läkarna avrådde Ingela från att skaffa barn, men Ingela struntade i både dem och sin sjukdom. Hej och välkomna. Mina första gäster ikväll vet hur hett man kan längta efter barn och hur smärtsamt det är att misslyckas. Kristina var besatt av sin barnlöshet och Tommy däremot ville ge upp ibland. Välkomna, Tommy och Kristina. Tack ska du ha. Berätta om dina graviditeter, Kristina. Ja, jag hade 4 stycken utan kvetshavandeskap som relaterade i operationer. Och sen hade jag ett missfall emellan de här graviditeterna. Hur kändes det? Ja, det kändes förskräckligt. Det var att man kände att ska inte jag kunna få barn? Det var ju min högsta önskan. Och sen att man då hade lyckats men ändå inte lyckats. Mm. Att det inte gick vägen. Men vad var chanserna då att kunna bli med barn igen? Ja, det var typ ett underverk som läkarna menade på. Eller vi kunde sikta in oss på våra provers. Befruktningar. Mm. Gjorde ni det då? Ja, det gjorde vi. Vi tog dem. Det var ju väntan då på Karolinska, så vi tog ett på Sofia hemmet först. Hur går det till med provrörsbefruktning? Ja, då behandlas man med hormoner. Och sen när man är det dags då när det är klart, då plockar man ut äggen. Genom slidan då upp in i äggstocken plockar man ut dem vid rätt tillfälle. Sen befruktas de med spermierna utanför och sen sätter man tillbaka dem. Så man opererar in dem alltså? Mm. Man får upp dem i livmodern efteråt då. Mm. För man in äggen, det antalet man har då. Är det jobbigt? Det är kämpigt, det är det. För det är evigt. Du ska ju då äta mediciner då som ska liksom förändra i det kroppen då. Som ställer in så att du släpper ifrån det ägg då. Och det här är ju också en press då. Du ska liksom fungera då. Man tänker, jag hoppas det fungerar. Mm. Och när man har fått tillbaka så är man ju nervös då att man hoppas de ligger kvar. Ja. Och första försöket låg jag hemma i 2 veckor ungefär på soffan då, trodde du fick att... inte röra det alltså? Nej, det fick jag ju va. Men man vill ju själv då, för säkerhets skull, ligga still. Så att det inte skulle ramla ju, trodde man ju då. Ja. Mm. Hade de inte förklarat det här för dig? Jo, det hade de gjort. Det hade de. Men att jag fick ju besked skriven då 2 veckor då för säkerhets skull. Det får man då för att man ska bli själv lugn då. Då. Mm. Så att, men sen kom ju mensen då efter 2 veckor. Då. Det var ju väldigt besvikelse. Mm. Det var helt klart. Man kände att nu funkar inte det här heller. Hur ska jag kunna få mina barn? Mm. Kände man ju. Du har alltid haft en stark längtan efter att... Ja, det har jag haft. Jag har ju 11 syskon. Så det... 11 ja. Syskon? Så det fanns ju ingen liksom tanke på att det skulle liksom inte fungera för ändå. Då. Nej. Längtade du lika hett efter barn? Ja, det gjorde jag. Jag längtade efter barn, men inte till varje pris. Det gjorde jag inte. Så att... Och det har ju samband med att när vi höll på att testa det här och göra barn så att säga, naturliga vägen, så skedde ju det maskinmässigt och det är fruktansvärt jobbigt och det tror jag de flesta upplever som är med om det här med tempkurvor och så vidare. Mm. Men det var ingen spontan känsla i det? Utan nej, absolut inte. Nu är det termometern man och kunde, så. Ja visst, man kunde ha jobbat i 14 timmar och sen när man klev innanför dörren, nu är det dags. Sa du det då? Ja, jag visste ju när det liksom ägglossningen var kom och det här och man försökte ju då att man skulle liksom göra sig till eller liksom att nu är det dags men jag ska förklara för honom på rätt sätt va. Så att inte man får ett nej. Men jag orkar inte ungefär då, men ja, det var tufft, det var det verkligen. Och hur gick det med
provrörsbefruktningen? Nej, den lyckades inte. Man kunde plocka ut cirka 3 ägg och sätta tillbaka dem, men det var inget som fastnade. Så det kändes ju, det gjorde det. Var du ledsen? Ja, jag var väldigt ledsen, det var jag ju. Jag kände att jag får inga barn och man var ju desperat knäckt så att säga. Man tyckte att hur ska jag gå vidare i mitt liv och hur ska vi gå vidare i vårt förhållande? Hur upplevde du det, Tommy? Ja, det är likadant där, att man är ledsen, men samtidigt så är det ju egentligen kvinnan som har de här problemen, i alla fall i vårt fall då. Och jag kunde inte känslomässigt klara av det riktigt, att känna likadant som Kristina. Det var hennes problem egentligen. Va? Tommy, vad menar du med att det var Kristinas problem? Jo, det är så att problemet var ju, det var ju ett fysiskt problem hos Kristina. Det var ju att äggledarna inte fungerade. Och min uppgift var ju egentligen att stötta henne i det här läget så mycket jag orkar. Då, för att hon skulle ha en känsla av att hon finns till på ett rätt sätt. Hon degraderar ner sig själv då, i en hög grad så att säga. Hur då? Ja, hon gick ju ner så ordentligt psykiskt så att säga, för att det inte funkar då. Och hon ville ju då att jag skulle lämna henne och hitta en som fungerar. En kvinna som fungerar. Precis, och men det gjorde jag inte. Varför? Nej, man känner sig väldigt som kvinna när man inte kan få barn och man gärna vill ha barn. Mm. Och ändå har lyckats men inte lyckats. Det är liksom, då känner man, du känner mig nedvärderad? Ja, jag känner mig väldigt nedvärderad. Ja. Mm. Det gjorde jag då alltså, för att det är ju största önskan då, att kunna få ett barn då. Ja, men jag ser alla andra som får barn runt omkring sig. Man blir ju blind på det, jag tycker att varför ska det inte fungera hos mig, hos oss? Mm. Det känner man liksom att Tommy går hit eller annars så kan det fungera, va? För man tyckte att han skulle stötta mig så mycket, ställa upp så mycket. Så att, jag menar, förhållandet slits ju på det här viset. Att jag blir då psykiskt knäckt över det hela, att det inte funkar. Och sen ska det liksom fungera att han ska kunna ställa upp och samla med mig då, med något. Och den här biten, det blir ju en press, va? Det blir alltså inga spontana samlag så att säga. Nej, det blir det inte. Nej. Det går inte. Nej, det går inte. Nej. Utan man är så inriktad på det här och vad ska jag säga, en provrörsbefruktning i hemmet kan man väl säga. Det är bara teknik som gäller alltså. Ja. Så att det finns inga känslor med det nästan alltså. Tänkte du lämna Kristina någon gång? Nej, inte lämna Kristina, men man vill gärna avsluta det här eviga testandet. Det är ju så att relationen, den höll ju på att knåka. Man kommer till ett läge där man känner liksom att fan, vi orkar inte. Vi måste göra någonting annat, va? För annars kommer det här krascha. Och vi tog ju det beslutet kan man säga. Att nu försöker vi slappna av då. Kristina hade ju de här två försöken kvar då. Eller vi hade den tillsammans. Mm. Medan jag då i princip hade gett upp. Jag trodde inte vi skulle klara av det. Utan jag hade ställt in mig på det, så jag slappnade av på så sätt då. Men Kristina, hon såg ju fram emot de här försöken. Mm. Men du kände att du kunde vara utan barn, om det skulle vara så? Ja, jag trodde att vi skulle bli utan barn helt enkelt. Mm. Var då ni bestämde för att åka på semester? Mm, kan man ju säga. Det var väl en följd kanske? Ja. Och den semestern, det gick ju jättebra. Vi hade kopplat bort allt det här med provrör och allt. Och det var inte så viktigt för dig heller just då kanske? Nej, jag kände att jag har ju två försök kvar och då får vi ställa in oss på dem. Mm. Och sen glömmer vi allt det andra bakom oss och så sitter vi. Vi måste hitta på någonting annat. Vi kan inte bara styras på det. Vi måste ha någon fritid också, någon sysselsättning. Det känner man. Man får inte liksom gå ner för djupt i det hela. Det är att man placerar sig själv. Kom ni varandra närmare under den här tiden? Kunde ni mötas igen när ni åkte iväg? Ja, under den sommaren kunde vi mötas. Det kunde vi faktiskt. Och det gjorde vi. Mm. Inte efter klockan alltså? Nej, den var liksom lagd åt sidan. Den var det, var liksom, det var liksom doktorernas sak om det skulle fungera eller inte, kände man ju ungefär. Det låg inte på min bit längre eller på Tommys bit, va? Utan det tyckte man att man har på med så mycket i det här och att man hade misslyckats haft sina operationer, att man tyckte mer kunde inte, värre kunde inte bli, va? Vad gjorde ni på semestern? Ja, vi åkte upp till Nordkap. Tack. Och efter Norge och Fjordland ner hade en hel mysig semester. Mm.
Det, bara ni två? Ja, bara vi två. Mm. Bara de oss själva. Mm. Fiska i kortbyxor 2 på natten. Fullt solsken. Mysigt. Bina solen. Ja. Men sen kom ni hem efter semestern. Mm. Mm. Jag skulle då så att säga in på den här provbesökningen då. Och det, jag fick ju inte min mens. Och vart ju fundersam då, vad det nu som har hänt? Har jag blivit gravid igen eller var sitter det? Men vi fick göra en kontroll då och det, jag hade blivit gravid, det var det lyckas. Och jag åkte in då på Karolinska där jag skulle göra provbesökningarna och de gick in och tittade då om var det satt någonstans då. Och det satt rätt. Och då menar läkaren på att ja, hur ni nu fixar det här själva så har ni gjort det mycket bättre än vi har kunnat gjort det, menar han på då. Ja, hur ni nu har gjort det, sa han. Ja, man låg ju där och de undersökte, man, ja, man kände, man tror inte det var sant, va? Man kände att, ja, men det är riktigt. Var du lycklig, Tommy? Nej, det var jag inte. Utan, du var inte lycklig? Nej, det första var det dags igen, tänkte jag. För att utom kveds. Utom när, kvedeshavandeskap? Ja, precis. Mm. Och nästa skede, det var missfall. Och så var man rädd för det. För att det satt rätt då. Det här kommer inte gå, va? Det är på något sätt så var det overkligt och man kunde inte ta till sig det, utan nej, det var en pina alltså ända till vecka 24 då, när man enligt böckerna kan klara barn även om det skulle komma ut då. Så att jag kunde ju då inte börja tro på först 24 veckan då. Man ville liksom inte tro, jag litar på någon, utan man, så fort man kände någonting att nu är det någonting som är på väg ungefär, då var man ju nervös. I och med att jag småblödde hela tiden, då trodde man liksom att en stört blödning. Låg du under den här tiden? Eller? Nej, det gjorde jag inte, utan jag var sjukskriven halvtid och gick och jobbade, det gjorde jag. Men när vi hade passerat då 6:e månaden, om man säger så, då började man liksom kunna tro på att det kan lyckas då. Hur kändes det då? Ja, då börjar man hoppas, det börjar man känna. Man vill liksom inte planera in det sista i alla fall, för det kan ju hända så mycket. Ända till slutet, va? Mm. Även bara under förlossning så kan det ju ske någonting som händer så att det inträffar någonting. Så visst var man nervös. Det var att man köpte ingenting då? Nej. Nej, utan det ville jag inte, det ville inte satsa på alls. Nej, vi vågade inte köpa någonting. Då hade det hänt någonting så skulle vi inte klara det. Det tror inte jag. Nej, det kändes som det. Om vi hade köpt någonting. Mm. Och sett de här grejerna lega där. Så att... Mm. Och sen närmade ni er förlossningen. Mm. Och det gick bra. Det gick bra. Det gjorde det. Helt normalt. Ja, det var många timmar det tog det. Och det, men det var okej. Okay. Och hon kom ut och det var verkligen glädje. De la upp Veronica på magen. Det var liksom, man tror inte det var sant. Helt otroligt. Hur kände du det, Tommy? Ja, jag storkyra. Ja, verkligen. Ja, det är så att man... Det kryllar ögonen på en nu. Så att, ja, det måste varit en otrolig känsla. Alltså. Det är bara känsla, det är bara strömmar ur den. Och det har legat så latent då så länge. Att man inte... Och sen... och sen... Ja, man åkte hem från VV och vi åkte hem i husbilen och man satt och bara tänkte, har man verkligen fått ett barn? Om man åkte hem ända till Märsta så satt jag bara och tittade. Jag satt bara och grina i huset den här vägen hem. Jag var så lycklig och glad. Jag var otrolig. Och sen kom ni hem. Mm. Och så hade ni den där lilla. Ja. Ja. Hur var den första tiden, Tommy? Ja. Ja, jag tror att vi är alla lika rörda här. Jo, det var overkligt. Det var en skön känsla det var. Och, en lycka. Ja. Tänkte du på att ville du ha fler barn? I den situationen så ville jag inte ha fler, för det var som jobbig förlossning. Då sa vi ingen barn till, det räcker med ett. Och vi var glada att vi hade fått ett barn. Det tyckte vi att okej, nu det här räcker med det. Hur många timmar tog det? Det var 24 timmar ungefär tog det. Så att det var verkligen kämpa. Inte hade jag fått sova heller, så att det var ju, man var ju slut. Ja. Ja, det fanns ju inte en fundering på ett till barn, för att jag hade ju fått ett underverk redan. Tanken att vi skulle få till den var ju... Den existerade ju inte. Vi var ju glada så med det vi hade, så att säga. Jätteglada. Men sen hände?
Ja, åren gick och hela 2 år hade gått och vi tyckte liksom att ja, och vi skulle hålla på att skydda oss. Vi tyckte att vi skulle skydda oss. Vi har hållit på att kämpa så många år. Vi kan ju ändå inte lyckas. Men läkaren hade ju varnat mig att jag skulle inte bli då gravid igen och få ett utomkvets till då, för att en operation, en femte operation, var ju inte lämplig. Mm. Så det fanns ju också inom mig att man då kanske då skulle åka ut för en sån sak till då. Det var också rädsla på att man inte skulle liksom försöka på nytt då. Men så tyckte vi då den här, efter 2 år tyckte jag att jag strunt samma då. Men då, vi skulle åka på semester den semestern då. Det är det man ska göra, som man ska åka på semester. Ja, det var ju innan vi åkte på semester och sa att när vi åker på semester att jag har fått min mens. För då hade vi sålt husbilen och skulle campa istället. Och vi gick där och väntade, det kom ingenting, och så ja, då åker vi iväg då. Och så när jag kom hem och åkte jag in och tog test igen på nytt, och då var jag gravid på igen. Och då var man så här, jaha, vad sitter det den här gången då då? Det var ju liksom det första, för jag hade ju bara en äggledare kvar. Och den hade jag också haft utomkretshavandeskap i, så att man tänkte att jaha, nu är det kört. Men det satt rätt den här gången också, och det satt helt okej. Okay. Och man kände mig, gud, inte sant. Du då, Tommy? Ja, det var en bättre graviditet för mig i alla fall. Det var lugnare. Ja, jag kunde glädjas den här gången. Att det kändes tryggt, va? För jag visste att det funkar förra gången när det satt rätt. Så att, då trodde jag på den här gången. Och... Hur är det våra föräldrar när man har kämpat så? Det är lika jobbigt som förälder. Jo, men man har ju kämpat så enormt. Ja. Det har ni ju gjort. Jag vet inte om vi är annorlunda föräldrar på något sätt. Utan vi känner ju enorm glädje för våra barn. Det gör vi känslomässigt också. Vi ger dem mycket kärlek, hoppas jag. Inte med materiella ting. För det vet vi ju, det är... Man är sån, man läser och så vidare, och man tycker man ska inte ge dem saker, och det gör vi inte, utan vi försöker de få värdesätta de saker de får och ge dem så mycket kärlek vi kan. Ja, det är det man vill ge. Det var det man kände när man gick under den tiden också. Ja. Tommy orkar inte ta emot min kärlek, för jag vill ge det, jag vill ha barn. Mm. Det, nu har man fått 2, nu kan man ge hur mycket man vill. Det är knappt man räcker till, känner man ibland. Mm. Hur har ni det nu, ni två? Här. Ni två? Ja, vad ska vi säga... Det har vi inte läkt alla sår från den perioden vi hade alla de här tekniska provrörsbefruktningarna, både hemma och på sjukhus. Och jag tror det tar tid att få igång relationer ordentligt hemma, så att säga. Vad har ni för råd att ge andra människor i er situation? Ja, det är att inte ge upp hoppet. Att ändå ta de försök man kan få. Att ta dem. Att inte försöka hoppa av. Och att även då karln kan stötta kvinnan. Och många gånger är det inte kvinnan det ligger fel heller hos, men att man ska kunna stötta varann. Det gäller verkligen att ställa upp på varann. Det är jag glad för att de har ställt upp på mig. Även fast jag har känt att nej. Ja. Tror du att man kan önska förhett det här med barn? Så att det inte blir några barn? Tommy? Ja, det tror jag. Det finns säkert psykologiska faktorer här. Det måste göra det. Sen tror jag också att vill man för hett och det inte funkar sen, då tror jag att risken är att man inte klarar vara tillsammans sen också. Att man till varje pris ska försöka få ett barn, och vi lyckades ju. Vi är ju tillsammans, vi har ju barn. Men hade vi inte fått barn, då vet jag tusan om vi hade klarat oss tillsammans och vara tillsammans efter det. Du tror inte det? Att ni hade kanske risken skilda idag? Risken finns. Mm. Jag säger inte att det skulle bli så, men jag misstänker att det kan bli så. För att, jag menar, det sliter hårt här. Jäkligt hårt, måste jag säga. Mm. Men att åka på semester ibland är inte dumt. Nej, det är det inte. Och sen att vi fick en son på att åka på allt också. Ja. Det var inte varje, det är liksom... Ja, mer kan man inte begära. Ja, det är en son och en dotter. Ja, som är helt underbara. Det bästa som finns för mig idag. Verkligen. Och för dig med, Tommy. Mm, det är det. Tack så mycket tack för att ni kom hit. Mm, tack. Inglas läkare varnade henne för att graviditeten skulle förstöra hennes hälsa. Men Ingla och Stefan valde att skaffa barn ändå. Välkomna, Ingla, Stefan. Tack. Tack. Ingla, berätta för mig om din sjukdom.
Den heter nefrotisk syndrom och det är en reumatisk sjukdom fast den sitter inne i kroppen. Och den kan ligga latent i kroppen i flera år. Och så bryter den ut med någon sjukdom då. Jag fick vatten i lungsäcken. Och det är då njurarna som tar stryk. De blir sämre och sämre då. Så man får äta kortisoner och mycket mediciner och sånt. Är det riskabelt att bli gravid när man har den här sjukdomen? Ja, det är en stor belastning på njurarna. I och med att jag läcker äggvita i vanliga fall. Och så blir det ännu mer då när man är gravid. Och njurarna kan rasa ihop helt då. Eller bli sämre och sämre då. Så nu denna sista graviditeten så var det risk för en njurtransplantation då. Jag har två barn. Mm. Så det sista då var väldigt riskabelt. Men du visste om det här? Att det var farligt? Jag visste att det var farligt. Mm. Stefan, du visste också det? Jag visste att det var farligt med, ja. Var det någonting som du sa att vi skaffar inte barn när det kan? Nej, det fick Ingla avgöra. Det var bara hennes. Varför det? Nej, det var ju hennes krav på det. Så det är hon som fick välja om hon orkar med. Mm. Och bli gravid så att säga igen. Var du inte orolig då? Jo, jag var orolig. Jag tänkte ju på henne och det här med. Men det gick ju rätt bra ändå, tyckte jag. Och läkarna varnade det alltså? Mm, de ville inte att jag skulle bli gravid överhuvudtaget då. Mm. Men det var så viktigt för dig? Det var... Att skaffa barn så att du riskerade alltså din hälsa för det. Det var det. Jag är uppväxt med många barn och alltid gillat barn. Jag har jobbat lite grann med barn. Och det är många syskon? Ja, många. Jag har tre äldre bröder. De har fyra barn var då. Så jag är väldigt stor vana med barn och sådär. Alltid haft längtan efter barn. Sa läkaren någonting att det skulle kunna hända någonting för din del under första graviditeten? I förlossningen alltså? Nej, inte första graviditeten. Det var ju andra då, för då hade mina njurar börjat bli sämre också då. Så att det var ju verkligen en stor risk. Hur pass mycket sämre då? Ja, det kunde ju bli tillfälle för njurtransplantation då. Och det var ju inställd på då. Men sen hade ju proverna redan börjat bli sämre då under hösten. Så man vet ju inte om det är barnet som hade gjort det eller om det hade blivit sämre ändå. Var du rädd? Ja, det var jag nog. Andra gången? Ja, det var jag. Men jag visste ju ändå lite vad jag gav mig in på också. Hur upplevde du det här, Stefan? När Ingela blev sämre? Det var jobbigare. Hon var ju svullen och allting. Och, vad ska man säga? Ja, det var allting som var jobbigt. Jag låg mycket på lasarettet och mycket provtagningar. De kollade upp hela tiden. Då fick jag vara hemma med den andra då. Var Felix. Du orolig för hennes liv? Nej, så långt tänkte jag nog inte riktigt. Det gjorde jag inte. Och sen blev det alltså ett akut kejsarsnitt. Ja, det blev det. För hjärtljuden hade börjat avta. Och sen innan jag låg då på operation och skulle in så slutade de då. Så det var nedsövning och allting gick jättefort då. Det tog väl 10 minuter. För de ville inte söva ner mig då i och med att jag har min sjukdom då. Jag skulle varit vaken men det bara gick jättefort. Det gjorde det? Ja. När du vaknade sen, när du fick se henne då? Ja, Stefan kom ju med ett kort på henne då. Och så sa han att du har fått en tös, eller vi har fått en tös. Och hon vägde 470 gram. 470 gram? Ja, och jag bara skrattade för jag trodde inte det var sanning. Men, ja. Hur upplevde du det? Nej, när hon kom ut eller... Ja. Upplevde jag det. Det var litet. Att det inte var något alltså. Det såg overkligt ut. Det såg inte ut som någon människa eller barn, om man ska säga. Var ni rädda att förlora henne? Nej. Jag tror man förträngde det. Man... Då var jag ju mer orolig för dig i sådana fall. Mm. Jag vet, det kom fram folk och så frågade hon, kommer hon att klara sig? Liksom, det är naturligtvis. Det är inget snack. Ja, visst. Dum fråga. Mm. Skulle ni vilja ha fler barn? Inte i dagsläget i alla fall. Nej. Någon gång om kanske 5-10 år när jag är frisk. Min bror ska skänka mig en ny njure till hösten. Min yngsta bror Jonas. Och då, om jag kan föda på normal väg, så skulle jag vilja ha ett barn till.
Tack för att ni kom hit. Nu ska vi ta en kort paus. Och efter pausen så ska vi få träffa Ditte. Som försökte få barn i 8 år. Och när hon och hennes man väl lyckades så vändes livet upp och ner av 3 små flickor. Ni får möta dem efter den här korta pausen som vi ska ha. Vi ses. Undrar ni hur det gick sen för de som medverkade i My Fans program? Ja, här kommer svaret. Minns ni Katarina som var galen i Elvis? Jag har stannat vid Elvis och jag kan nog inte säga varför, för att det är en känsla som man har. Jag har inte hittat någon som har varit bättre än han. Men hur har det gått? Har hon träffat någon kille som Elvis är nu? Ja, om vi hade varit ihop och passat ihop, det hoppas jag att vi skulle ha gjort, men det vet man ju inte heller. För att han var ju artist och antagligen aldrig hemma, och det gick ju inte med Priscilla, och hon var ju ung och oskyldig och ville så väl, men det måste ju bli mycket svartsjuka när han rumlar runt på sina filminspelningar. Och sen vet jag inte om han kunde laga mat och diska och bädda och sådär. Han fick ju hjälp med allting. Han kanske var en riktig slöpadda, det vet jag inte. Men drömma kan man ju. Det kunde väl hända att jag träffade honom på när han hade en show. Jag fick ju aldrig gå och se honom, men i alla fall. Och han blev intresserad, och sen så började vi prata. Vi pratade engelska, och sen bjöd han hem mig, och sen skulle vi väl ha trevligt rajtan-bajtan tillsammans. Men han hade ju så många vänner så han behövde säkert inte. Lilla jag inte. Han var ju charmig hela livet, även fast han blev lite, ja, lite tjockare och sådär. Men han var ju nallebjörnsaktig då, så jag tyckte han var söt också. Det är synd att han inte får bli gammal med mig. Jag tycker han har gett mig trygghet att... Han har berikat mitt liv och överhuvudtaget, han finns alltid runt om. Vad som än händer så finns han där. Och hans starka personlighet, och jag tycker hemskt mycket om att sitta och titta på en Elvis-video till exempel. Och då kommer man ihåg sin ungdom, och det har mycket som förknippas med minnen. Där min dröm, det är att nu när jag flyttar till Tidaholm att jag får inreda mitt hem med mycket Elvis-prylar, och att jag kan sätta upp skylten Elvis Presley Boulevard på den lilla väg som leder upp till mitt hus, och att jag får kalla det hela för Greystorp efter Graceland, och så får Tidaholm en ny byfåne då som går omkring med Elvis-tröjor. Det kanske de behöver. Välkomna tillbaka. Är driften att skaffa barn så stark att vi är beredda att betala vilket pris som helst? Ikväll pratar vi om barnlöshet. Ditte och hennes man försökte få ett syskon till sin dotter i 8 år. Till slut så blev Ditte gravid genom en provrörsbefruktning. Men när hon gjorde en ultraljudsundersökning så fick hon sitt livs överraskning. Berätta om det, Ditte, välkommen. Tack. Ja, jag gick upp på sjukhuset och skulle göra ett graviditetstest som då visade sig vara positivt. Jag blev fullständigt överlycklig, och då sa läkaren så här: det är bäst att vi gör ett ultraljud på en gång för att se så att det sitter på rätt plats och sådär.
Och jag hoppar upp där i stolen och han börjar titta. Och jag har ju sett såna ultraljudsbilder så många gånger. Så att jag ser faktiskt att det är två foster där. Och jag blev överlycklig. Jag tänkte, gud, jag ville så gärna ha tvillingar. Jag hade hållit på så länge. Så sa, han såg lite bekymrad ut, läkaren. Så sa, nej men jag tror jag får kalla in syster här och hjälpa till att räkna. Och då blev jag kall. Men det var tre styckna. Det var tre stycken? Vad sa du då? Då tänkte jag, jaha, en mer eller mindre. För jag trodde ju först då att det var två som jag var jättelycklig över då. Så ja. Hur kändes det då? Jag var jätteglad. Det var det? Jätteglad. Sen blev man givetvis orolig för läkaren sa det att nu ska vi inte hoppa över bäcken och ta ut allting i försprång här. För det är inte säkert att alla tre sitter kvar. Att det går bra under graviditeten. Det kan återbildas, det kan bli missfall och sådär. Så att då kom man ju snabbt tillbaka ner på jorden igen. Och började inse att det var faktiskt ganska riskfyllt det här. Det var inte sådär urenkelt. Vad sa din man då? Jag ringde till honom för han var inte med. Så ringde jag till honom och sa såhär, Per, jag är gravid. Det visste jag väl, sa han. Ja, men vet du med hur många? Ja, sa han, tre. Han sa det? Ja. Tre? Ja. Hur visste han det? Nej, för han tycker så här att förutsätter man sig någonting här i livet och om man stoppar tillbaka tre ägg vid en provrörsbefruktning, då är det klart att det blir tre barn. Allt man gör lyckas. Men det är väl ovanligt att tre stycken blir? Ja, det är oerhört ovanligt. Man planterar tillbaka tre ägg. Idag planterar man bara tillbaka två ägg. Mm. Eller ett. Men på den tiden när trillingarna blev till, då satte man tillbaka tre ägg. Och många gånger blir det ju inget alls. Eller så kanske det blir en eller två. Men i det här fallet så alla tre tillbakasatta ägg blev barn. Men räknar man det här som en miss? Att det blir så många? Det var nog inte riktigt meningen. Man sätter ju tillbaka så många ägg för att vara säker. För att vara säker, så att säga. Och det är väldigt sällan då som alla tre fäster och blir barn. Men jag förstår inte, du är så liten, jag begriper inte. Var fick de plats alla tre? Nej, de gjorde ju det faktiskt, de sitter ju där va, så att de fick plats. Men jag gick upp 18 kilo och jag blev bara mindre och mindre själv och magen blev större och större och större. Hur mådde du då? Jag mådde väldigt dåligt under graviditeten för jag är liten, min kropp tog enormt med stryk. Och jag fick värkar och började öppna mig redan i vecka 25-26. Mm. Och då blev jag inlagd på sjukhus. För att föda trillingar i vecka 26, det klarar man med enlingar, men det gör man inte med trillingar. Så då blev jag inlagd på sjukhus och fick vara sängliggande, fick gå på toaletten, inget mer, i 5 veckor. Fick åka hem på permissioner på helgerna. Det var jättejobbigt för jag var så stor och tung så jag kände att jag behövde den här läkarvården. Mm. Jag låg tryggt och lugnt och väntade mina barn att de skulle växa till sig i magen för att de skulle klara sig bra när de kom ut. Mm. Sen gjorde man ett ultraljud och såg att ett av barnen hade blivit mindre. Och då hade man egentligen planerat att de skulle födas en vecka senare. Men då sa man det, vi tar ut dem på tisdag för att det här är inte bra när det är ett barn som blir mindre och mindre. Så att då så blev det ett planerat kejsarsnitt. Jag var vaken, min man satt bredvid mig och stora syster Rebecka satt nere på neonatalavdelningen och väntade på dem. Mm. Först kom Charlotte och då sa de, det är en flicka. Och här kommer en flicka till och sen en tredje flicka. Och där låg jag kunde inte göra någonting för de tog barnen och sprang iväg med dem till det här rummet där de var håller. Små. Ja, de var oerhört små. Föddes de för tidigt? Alltså, ja, de föddes 7-8 veckor för tidigt. Mm. Mm. Och den minsta flickan, Victoria, hon vägde 1,3. Och Charlotte vägde nästan 2 kilo och Isabel vägde 1,8. Så att de sprang iväg med barnen och jag kommer ihåg vad jag verkligen reagerade över, att de skrek inte. Jag menar, barn som föds, de skriker ju liksom. Men det var inga barn som skrek. De sprang iväg med dem till det här rummet där alla läkarna stod. Och alla stod. Kom ut utan några problem. Ja, alltså, det gick snabbt att ta ut dem. Mm. Och sen så kommer de och hämtar Per då. Så då ligger jag kvar där ensam. Och med narkosläkaren då och sådär. Men sen efter en liten stund så kommer de tillbaka. Och då är det 2 läkare och sen är det Per. Och de håller i varsitt barn. Mm. Och så lägger de ner Victoria på magen på mig. Och så tänker jag så, gud, här är mina barn. Och sen så säger de det att nu orkar inte mamma längre så att nu tar vi bort barnen och så söver vi mamma och så går vi ner med barnen till stora syster. Och så gjorde de det? Ja. Och sen vaknar du? Sen vaknade jag så småningom och fick och komma. Per var där? Och Per var där och stora syster var där. Mm. Och jag fick komma ner och titta på dem och då låg de i sina kuvöser.
Små. Hur kändes det? Det var fantastiskt att se dem, men jag förstod ändå knappt att det var mina barn liksom. För att man fick ju inte ta ut dem och hålla i dem och sådär. Utan det var ju, de låg som varelser i kuvöserna. Och först efter 2 dygn fick jag ta ut Isabelle. Och först efter 5 dygn fick jag ta ut Charlotte som var väldigt dålig. Och hon vägde ändå mest. Men hon hade outvecklade lungor som fick hjälp att andas. Men det var mycket sådär, man pendlade enormt mycket. Och jag var så trött på att ligga på sjukhus. Så att jag åkte hem. Mm. Så åkte vi till barnen på BB på morgonen och åkte hem därifrån på kvällen. Och hela tiden, så fort telefonen ringde när man var hemma så hoppade man så här. Då... Du var rädd att det skulle hända någon någonting. Men sen ringde de faktiskt en morgon från sjukhuset och då var barnen 2,5 veckor. Och då tänkte jag, vad kan det vara nu, tänkte jag, för de mår ju ganska bra, det visste jag. Mm. Så han sa, du ska få en överraskning när du kommer. Vi har lagt dem i en säng. Och det var fantastiskt, för att då hade de också kläder på sig. Mm. Och då såg man det, då blev det barn. Och då blev det också mina barn, för då fick jag klä på dem mina kläder som jag hade fått av mormor och sådär. Det var riktiga barn då. Hur länge var de kvar sen? De låg exakt 1 månad. Så vi fick hem dem precis till nyår. Ammar du? Ja, när barn föds så här för tidigt så kan de inte äta och de kan inte smälta maten. Så att först fick de dropp och sen fick de sond. De matades genom slang i näsan. Och sen så fick de då min bröstmjölk genom den här slangen i näsan som jag hade pumpat. Men sen ammade jag. Jag dubbelammade först 2 och sen ammade jag den 3 efteråt. Jösses. Vilket jobb. Så länge vi var på sjukhuset så gick det bra, för då hade man ju inget annat att göra. Då var det ingen tvätt, ingen städning. Nej. Och sådär. Då gick du gå till personalmatsalen och käka lunch, och så gick man tillbaka och ammade sina barn. Men när jag kom hem, då blev det jobbigare att amma. Då började liksom det normala livet. Hade du hjälp av din man? Ja, han var hemma då de första 2 månaderna tillsammans med mig. Hade du någon annan hjälp? Ja, sen fick vi hjälp, eller fick och fick. Det var någonting som vi fick strida hårt för. Man kontaktar kommunen då och fick hemhjälp i 1 år. Medan när min man då arbetade, jag klarade ju faktiskt inte barnen själv. Utan då fick vi hjälp. Och det var jättebra. Hur tog förhållandet, ditt förhållande med Per, det här? Vi hann knappt med varandra. Inte alls? Jo, visst hann vi med varandra, men in på den första tiden när vi kom hem, då gick man på någon form av hormonkick. Så att man liksom orkade vara uppe på nätterna, man orkade träffa vänner och bekanta som man bjöd hem och allt där. Men när barnen var 8-9 månader gamla och fortfarande var vakna på nätterna, då började vi bli trötta. Båda 2. Vad gjorde ni då? Gick skift på nätterna så att en fick sova och den andra tog barnen. Ja, det är väl enda chansen att klara av en sån sak. Och så bytte man sen. Vad är det som har varit jobbigast, tycker du? När de har varit sjuka. Magsjuka. Först blir barnen magsjuka och spyr och sen så blir jag magsjuk. Och då sitter jag med en hink här och spyr själv och så 2 barn där som spyr i min säng. Öroninflammationer, vanliga förkylningar kan få oanade konsekvenser när alla är sjuka. Man orkar inte då. Då är man som en trasa. Då är det skönt att det finns mormor, farmor, svärmor som kan komma och rycka upp tillvaron. Ja, det har du. Ja, vad skönt. Ja. Det är väl enda chansen. Jo, det är faktiskt det. Hur reagerar människor när de ser trillingar? Är det riktiga trillingar? Nej, det är plast brukar jag säga. Eller är det 3 tvillingar? Det är 3 trillingar. Nej, 3 tvillingar säger de. Jaha, 3 tvillingar. Och sen, det var en händelse som faktiskt är verkligen rolig. Fast jag var inte så snäll då heller. Man blir ganska trött på alla som kommer fram ibland. Mm. Jag är inte offentlig sådär, tycker jag. Men de tycker att bara för att jag har 3 barn i samma ålder än Vine så kan de fråga vad som helst. Hur blev de till? Alltså, hur brukar barn bli till? och sådär. Och det var någon dag jag var riktigt trött och hade fått massor med frågor. Och de var små, barnen låg bredvid varandra i en stor liggvagn. Så är det trillingar? Och då tänkte jag så här, men herregud, tror jag lånat grannens bebis eller, tänkte jag. Så sa jag så här, nej, det är 5lingar, jag har 2 under vagnen också. Och vet ni vad hon gör? Hon böjer sig ner och tittar under vagnen. Och jag,
Och jag skämdes nog fruktansvärt för att jag tyckte det var lite i värsta laget. Alltså, så jag började gapflabba och sen tänkte jag, nej, jag måste gå härifrån. Jag kan inte stanna kvar. Det är så du har det alltså, när du går ut på stan. Ja, ja. Och er dotter, hon var 8 år när trillingarna kom. Mm. Hur upplevde hon det här? Jag tror att till en början tyckte hon att det var vrålmysigt med små bebisar man kunde dutta med. Men ju äldre och äldre de har blivit, och ju mer tar de ju hennes leksaker. Alltså hennes grejer, hennes böcker, hennes läxböcker. Och det känner sig inte åsidosatt. Jo, visst har hon gjort det. Mm. Självklart. Men där har pappa verkligen tagit Rebecka. Han tar ut henne på helgerna och umgås med henne. Så att Per och Rebecka har en enormt fin relation. Mm. I och med att han har tagit sig an henne på det sättet som han har gjort. Har hon varit arg någon gång? På... Ja, har hon varit. Vad gör hon då? Hon gör tjuvnyp sådär ibland. Fast hon har aldrig låtit ilskan gå ut över trillingarna. Utan den låter hon faktiskt gå ut över mig och Per. Mm. Och det är rätt skönt. Ja, det är härligt. Mm. Vilket råd skulle du ge andra i en sån här situation? Glöm inte varandra. Nej. Nej. Det är det som är det farliga. Det är jättefarligt för att det blir som livet blir som ett företag. Jag arbetar 2,5 dagar i veckan. De dagar jag är ledig så har jag fortfarande barnen på förskolan. Och då är det tvätt, städning, strykning, handla mat. Få allting igång liksom. Mm. Och fungera. Och det handlar om, hämtar du barnen på dagis? Köper du middag? Det blir som ett företag. Har priset varit högt, tycker du? Visst har priset varit högt, men de är så härliga, så det betalar vi. Så att rådet är, ta hand om varann, om ni får så här många barn. Mm. Lycka till. Tack. Tack så mycket. Tack. Män kan ge bort sin sperma. Men kvinnor får enligt lagen inte donera sina ägg till medsystrar. Carina och Kalle var först i Sverige med att trotsa lagen. Välkomna, Kalle och Carina. Ni reste till London för en äggdonation. Mm. Hur kom ni att tänka på det? Vi såg en artikel, eller jag såg en artikel i en kvällstidning. Där ett engelskt par hade fått en son genom äggdonation. Och då sa jag till Kalle, det här måste ju vi kunna göra. Och så sprang jag direkt till min gynekolog och frågade, det här måste vara någonting för oss. Ja, fast det är inte tillåtet här i Sverige, utan då får ni försöka kontakta dem i England då. Hur kommer det sig att det inte är tillåtet här utan i England? Nej, de tycker ju här i Sverige att det här är för komplicerat och för oetiskt och att man trotsar naturen. Så det har varit olagligt i Sverige. Oetiskt, på vilket sätt då? Nej, de tycker att det är, det är krångligt och det är besvärligt att få ut äggen. Och vem är mamma och så vidare. Så därför har de sagt att det är oetiskt. Men det här var den enda chansen för dig att kunna bli... Jag är född med ett syndrom som heter Turners syndrom. Och jag saknar alltså en av de här X-kromosomerna som man har. Och det innebär att jag blir kortvuxen, behöver hjälp att få växa. Och sen att mina äggstockar inte fungerar. Jag har alltså inga ägganlag. Så liksom spelar ingen roll hur mycket jag försöker. Jag har inga ägg, va? Mm. Men min livmoder och min äggledare och allting annat fungerar precis som normalt. Mm. Så det här var ju våran chans. Hur upplevde du det, Kalle? Ja, det var så i början av ett förhållande, så kanske inte första man tänker på är barn. Utan där är ju... Man säger beslutet att delta, det har ju mognat vartefter. Va? Men vi fick ett snabbt svar. Jag tog kopior, eller bad att få kopior på min journal. Och min faster översatte det till engelska. Hon hjälpte mig då med det. Och så skrev vi ett kort brev. Läs igenom min journal. Finns det någon chans att behandla oss? Kan vi få komma till er? Var snäll och hör av er. Och så skickade vi, och det stod liksom bara ett doktorsnamn och ett sjukhusnamn då i artikeln. Så vi skickar på vinst och förlust, och efter 3 veckor har vi ett svar. Ni är välkomna, visst, vi ska försöka få det här, kom. Så i augusti, vi skickade i maj, fick svar i juni, och augusti var vi över. Och då träffade vi den här läkaren då, och han berättade hur det skulle gå till och hur man gjorde och vilka hormoner jag behövde för att förbereda livmodern och så vidare. Det tog ungefär 2 timmar, sen åkte vi hem
och sattes upp på väntelista efter att ha blivit godkända då. Kalles sperma skulle ju vara okej och min livmoder skulle vara okej och sådär. Och så fick vi vänta 7 månader. Då får vi ett samtal. Skärtorsdagen. Kom på söndag. Och så alla vet, 1 så stänger allt en skärtorsdag. Och det här var vi 11. Så det var bara snabbt åka ner på stan, försöka få tag i en resa, hotell och få pengar. Dyrt, det är dyrt. Är det dyrt? Ja, det här? Kostar det? Ja, själva operationen går ju på mellan 25 och 27 000. Mm. Och sen ska du ha resa, hotell och mediciner och så. Så ungefär 45-50 000 måste man räkna med varje försök. Hur stora är chanserna varje gång? De säger ungefär runt 40% nu då. Hur väljer man donator? Vet du det? Ja, i London är så då söker de med tidningar. Alltså man får anmäla sig frivilligt. Och det här, de får inte betalt, utan de får resor, mediciner och sånt ersatta. Men de får inget betalt för att de gör det. Och sen ska de vara friska. Helst ha egna barn. Själva då. Och sen så ska de vara under 35 år. Mm. Och sen vara friska då. Så de är väldigt kollade? Ja, så att säga. De är kollade. Mm. Och de tar ganska hårt på det här att de ska ha barn tidigare. Varför det? Frivilligt. Jo, för att det är lättare då. Då har de sina egna barn och det här är en gåva, va? Och de, jag tror inte de söker på samma sätt eller undrar på samma sätt om de har egna barn. Vet Robert om det här? Ja, det vet han. Ja. Eller hur? Jätte. Vi har pratat om det. Ja, så har vi några album hemma. Ja, precis. Ja. Vi har fotoalbum på sjukhuset och på doktorn och liksom vad vi har gjort och sådär. Så att vi har varit väldigt noga. Från det han började titta i fotoalbum och tycker det var roligt med böcker och bläddra så här. Så han får titta på det och vi har tagit det successivt. Vidden för, stora vidden att jag inte är genetisk, det förstår han ju inte. Men tycker du att, känner du det? Att det inte är genetiskt för dig? Nej. Jag har ju burit honom, jag har ju fött honom. Visst. Jag ammar honom i, ja, helt i 2 månader och delvis då i 4 månader. Och han är definitivt min. Ja. Definitivt. Det går inte att liksom, nej, han är min. Och det tror jag, man har ju burit. Man har ju känt sparkar, man har liksom, ja, man har fött och allt det här. Mm. Så det är det. Och, har ni funderat på att göra om det en gång till? Och få ett vi har gjort ett försök till när han var mindre. 92 försökte vi en gång till. Men då lyckades det inte då. Men vi har planer på. För vad sa du förra våren? Förra våren, då kom Robban springande och sa: mamma, nu åker vi till Danmark och hämtar ägg. För nu vill jag ha syskon, sa han. Eller hur? Ja. Du vill ha ett syskon om det går. Mm. Men du funderar aldrig på vem som är... Nej, nej, det gör jag inte. Han är min. Mm. Det känns så. Och den här kvinnan, den här kvinnan har ju gett oss ägg för att vi ska bli en familj. Mm. Inte att vi liksom ska vara invecklade olika genetiska och sociala och så, utan hon har gett oss för att vi ska bli en familj. Mm. Skulle du önska att man skulle kunna göra det här i Sverige? Ja. Jag med. För det här begränsar ju... För det är inte alla som har råd. För jag menar, det kostar ju 45-50 000 varje försök. Mm. Och det begränsar ju. Jag skulle ha åkt många gånger om jag kunnat, va? Mm. Om jag hade haft pengar, va? Finns det något negativt som du skulle kunna säga? Som skulle finnas i det här? Nej. Nej, jag tycker inte det. Det är viktigt att informera. För jag menar, alla undrar vem är ens biologiska föräldrar är. Och det tror jag säkert Robert också kommer ha. Men jag tror, genom att vi har varit så öppna och pratat om det, så tror jag inte det kommer inte att bli så starkt som man upplever. Jo, men på ett sätt så är det ju biologiskt. Ja, jo, fast inte genetiskt. Nej. Nej. Och det var ganska... Alla då när jag fick Robert då, in i operationssalen, det var ju bara gynekologen och Kalle och jag som visste om det här då. Och så säger operationssköterskan: oh, vad lik mamma han är. Ja, men det är väl härligt. Ja, men det är ju inte jag. Är du inte lik mamma? Nej. Är du inte? Man blir lite lik sina föräldrar, vet du. Jo, det blir man. I sättet om inte annat. Ja. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Mm, tack. Äktenskap
kan spricka av alla tänkbara orsaker. Att inte få barn och att få barn av otrohet eller ren och skär leda. Har ni lyckats rädda ert förhållande? Skriv till mig, Eva Britt, TV4 11596 Stockholm. Och så ses vi nästa onsdag. Tills dess, ha det gott. Lev väl.